Jag ska lösa ekvationen. Det jag har här är minustecken, fyra och parentes. Så jag skriver om det här som y och så låter jag minustecknet stå kvar. Skriver en parentes. Multiplicerar in fyran som om det var en vanlig positiv fyra. Fyra gånger tre, det är 12. Minus fyra gånger minus två som blir åtta y. Sådär. Och här så har jag sju och så sedan ett minustecken direkt före parentes. Det blir minus y. Minus fyra. där. Nu har jag minustecken före parentesen. Tar bort parentesen byter alla tecken. Så y. Minus tolv blir det då. Och så blir det plus åtta y. Lika med sju minus y minus fyra. Tittar hur många y har jag på den sidan. Jag har nio stycken y. Så nio stycken y minus tolv är lika med. 7 eh, adderat med 4 det är 3 minus y. där. Titta vilken sida som innehåller det största yet, och det är vänstersidan. Så jag tar och adderar y på båda sidor så får jag 10 stycken y minus 12 är lika med 3. Sedan adderar jag 12 på båda sidor. Så jag får 10 stycken y är lika med 15. Dividerar med 10 på båda sidor så får jag att y är lika med 15 genom 10 är 1,5. Sådär.